Det finns många tredjepartsverktyg som kan underlätta ditt hotspot-ägande, om vare sig om du har en hotspot eller om du har många hotspot. Och du ska planera och du ska göra utbetalningar och det ena med det andra. Jag har gått igenom vissa verktyg tidigare som är bra att använda. Och nu tänkte jag börja gå igenom ytterligare ett verktyg som kan vara väldigt bra att använda. Så häng med! Det jag ska prata om idag det är Hotspotty och adressen är hotspotty.net. Jag lägger en länk i videobeskrivningen nedan. Och det började med att de hade version 1 som var ett administrationsverktyg för att göra utbetalningar. Om man hade kanske många hotspot och man delade på förtjänsterna. Men nu har de utvecklat det här och håller fortfarande på att utveckla så att de har... Så att det är ett planeringsverktyg med och man kan se hur sin hotspot, vad heter det, hur den går och varför den har olika transmit scales och allting sånt här. Så jag tänkte börja gå igenom lite vad den här tjänsten som faktiskt är gratis fortfarande har för någonting. Och vad man kan använda den till och lite längre fram så blir det video som visar kanske inte riktigt alla tjänsterna men funktionerna. Men många av dem hur man använder Hotspotty. Så för att börja så går vi neråt och så ska vi se här. De säger att man kan se och förstå sin Hotspot-data mycket bra med Hotspotty. Och det får jag faktiskt hålla med om. Man kan lära sig oerhört mycket om sin hotspot och varför den gör si och så. Och här kan man då, vad heter importera om man har flera och en. Alla sina eller sin hotspot connectar till en wallet eller flera olika. Så kan man med ett enkelt klick bara importera walleten och därmed det är hotspotar som följer med och historiken som har varit för allting ligger ju på blockchain. Och man kan då se hur sin eller sina hotspots gör på dashboardet. Där ser man då hur mycket det har tjänat den senaste dygn 24 timmarna och senaste veckan och vad snittet per hotspot är. Så har man lite grafer som visar. Och man kan, det finns många verktyg som man kan ställa in hur man vill att det ska visas så att man kan se hur regionen är där man är. Om det är väldigt trångt eller om det finns gott om utrymme för att placera fler eller om det är för få. Och vad det är för reward scale och transmit scale så allting sånt som innefattas i att ha en hotspot. De har också en funktion då som gör att man kan köra time travel. Du kan se hur din region där du har placerat din hotspot har utvecklats över tid. Det har väl sannolikt tillkommit. Jag minns när jag började då var det kanske ett 15-tal i Göteborg. Och det är väl uppemot i alla fall 4, kanske 500 hotspotar i Göteborg nu. Så det har ju utvecklats lite grann på det knappa året eller 9 månaderna som jag har haft. 9 månader jag har nog haft hotspot i Göteborg. Och du kan se precis vad det är då som gör att din hotspot har en viss reward scale och transmit scale. Du kan se om det är till exempel för många hotspot i området du har placerat ändå. Och så kan den även ge dig lite tips på hur du kan göra för att komma ur den här problematiken. Och de ger dig varningar om det är någonting som du inte har gjort som du kanske bör göra med din hotspot och du kan se om det är någon som är offline eller om det är någon som håller på att synka och om du har glömt att vad heter det, ange vilken höjd din antenn är på, vad du har för antennstyrka, om den är relayed och det ena med det andra. Det finns jättemycket information. Så det var det första. Här kan du då du kan sköta om din eller dina hotspotar, planera och optimera din placering och områden som du har då. Så vi går in och tittar lite mer vad man kan göra där. Du kan ha, om du har
flera olika adresser. Om man har exporterat dem från ett annat program så kan du importera dem med till exempel en CSV-fil eller liknande. Så slipper du skriva in allting manuellt och det är ju ganska så smidigt. För det finns ju som sagt flera olika verktyg att använda för det här. Här kan du också simulera vad det blir för reward scale om man planerar en ny placering. Här till exempel om man då planerar att göra något eventuellt på någon tennisklubb. Och då kan man då se vad man hamnar på. Här ser man då att man får en transmit scale på 0,51 och sådana här grejer. Då kan man då lägga in massa olika adresser och så ser man då redan på förhand var man kommer hamna på ungefär. Och då kan man då beräkna lite vad det kommer kunna bli för tjänster. Man kan sätta etiketter på sina hotspottar, på sina placeringar. Till exempel vart det är då. Här har de gjort exempel med rooftop. Då sitter det en på ett tak. Man kan sätta namn på dem. Du kan ju skriva precis vad du vill då. Du lägger upp ett system för hur du vill markera och sätta etiketter på dina hotspottar och dina adresser där du har tänkt dig. Man kan också då se om det finns hotspottar som är för nära, som blir diskvalificerade som vittnen. Och det vill man ju helst inte, att man ska vara för nära eller få andra hotspottar för nära. Och hela heliumsystemet bygger ju på hexagons. En hexagon är ju en sexkant. Så här. Och det finns från, som det heter, hexagon 4 till hexagon 10. Är det som används i helium för att se hur placeringar är. Hur tätt det är rätt och slätt. Och detta bygger på HIP 15 och 17. Och HIP står ju för helium. Improvement Proposals då, och de blev ju godkända, så det bygger på detta. Och det har de integrerat detta i Hotspot idag, så då kan man se, här ser man en liten bild på hur det ser ut då. Detta är Hex 9 och så har man då grannarna, grannhexarna i samma storlek, Hex 9 då. Här i denna de visar då att det är en för mycket. Då kanske man kan flytta sin placering då, lite grann, och då får man hjälp utav Hotspot för att planera hur man kan göra för att inte vara i problematik då. De ger dig två olika möjligheter att simulera hur du kommer ur de här problemen då, strategi 1 och strategi 2. Ska vi gå vidare? Man kan samarbeta med andra community medlemmar och team om man använder Hotspotty. För att använda Hotspotty så måste man ha Discord-konto och så loggar man in med det. Och då kan man, om man verifierar sin wallet, få kontakt via Hotspotty och Discord för att prata med andra team. Man kanske framtida placeringar, man kanske ska flytta på någonting, man kanske kan göra samarbeten på olika sätt. Man kanske kan ta hjälp av hur någon annan gjorde och, för att få en bra placering och installation och så här. Man kan sköta, vad heter det, som de skriver här, och automatisera partner payouts. Just nu så är inte det 100% aktiverat. Man måste göra betalningarna manuellt, men det kan man göra antingen genom att skanna en QR-kod med sin mobil och så skickas betalningarna ut så som man har ställt in i Hotspotty. Man kan då ställa in att till exempel en viss hotspot ska en värd få 50% av och så ska det vara ägaren kanske få 40% eller vad man nu gör för procentuppdelningar. Det är ju helt upp till det avtalet man har om man har värdar som sköter sina hotspottar. Och jag tänkte att det ska kunna ske helt automatiskt. Jag använder detta själv och det fungerar jättebra. Jag använder Heliums CLI Wallet, CLI Wallet. Så jag importerar då, eller exporterar ifrån Hotspot en JSON-fil där all data är. Och så bara lägger jag in den i min CLI-wallet och slår in mitt lösenord. Så skickar den ut alla betalningar när jag önskar att den ska göra det. Så det funkar väldigt bra. Det går att läsa lite mer om det här. Ska vi se vad det stod här. Ja, det är att man kan lägga in olika kontakter och ge dem det antalet
procent som man har kommit överens om, och det kan man då lägga in flera stycken per hotspot. Det kan ju vara så att det är en person som har hjälpt dig hitta en adress, och då ger du den personen kanske lite procent, och så får värden säga så många procent, och behåller du som ägare vad du nu har tänkt dig. Och här kommer det då komma automatiserade utbetalningar. Och som sagt, man kan då sätta etiketter för att göra det enkelt och enkelt för en själv att hålla reda på det. Och det ska kunna göras olika utbetalningar i batchar då med en QR-kod. Det kan man redan göra, men det är någonting mer som ska komma tydligen här då. Och här ska man då kunna göra för i framtiden exportera rapporter för att kunna göra din bokföring. Om du gör detta, använder detta som ett företag, så kanske du måste bokföra detta. Ska vi gå tillbaka? Ska vi se var vi hamnar? Och det var faktiskt det som det var. Jag tänker som sagt visa i lite mer detalj de här flesta funktionerna. Och det blir kommande videos. Så jag får säga att detta var allt för denna videon. Tyckte du det var en bra information, klicka gärna på gilla-knappen. Så blir jag glad. Och så tackar för visat intresse. Jag önskar en fortsatt trevlig dag. Hej hej!